Annars är det ovänner där idag. Ja. Ja. Jag hittade dem här efter stranden. Ja. Var det inte så lätt att hitta oss eller? Eller? Vad blir det för bit, Thomas? Vi ska ta en instrumental allsång. Det finns en. Benny Andersson har gjort den. Den heter Gladan. Ja, det var Gladan av Benny Andersson. I min ungdom när jag växte upp i Rättvik så satt vi ofta på busstationer och hängde och köpte smågodis. Och även när Pelle var också där. Ja, Pelle, Bordlands Pelle. Och A-lagarna och gänget. Nu får du hålla för öronen, morsan. Ja, jag var också där. Men inte, ja, inte då i alla fall. Och på eftermiddagen då kom Stockholmståget. Och då var det en ung fjälla i 15 års ålder. Hon hade fulla ansikte i såna här metallringar och grejer, pjäser. Såg ut som hela tandställningen att explodera. Och så gick hon och satt sig bredvid Jonsson på bänken där. Han hade ljummat till lite med lite pilsner och sådär. Och då var det en liten konversation där mellan Jonsson och den här unga Stockholmsbruden. Ger du? En tandlös Jonsson på stationen satt och krökte. Ja, det är väl hans yrke rätt och slätt. Bredvid honom satt en tonårsbrud och rökte. Då Jonsson vänligt sa, hör du, släck din cigarett. Och då sa hon, ta dig i brasan, gamla tandlösa fuling. Och far ända in i Hälsingland en stund. Ty från din breda käft så tom det blåser kuling, så knip igen din stora tandlösa mun.
Och då vart han ju tvungen att svara. Ja, ja, men så där ska inte unga fläckor göra. Slubbra Jonsson ut i salighetens rus. Inte ska du röka, först ska du ha korka bakom öran. Eller fått något hår på din lilla mus. Du lille gubbe, nu du gärna ville glutta som då. Om gyllene lockar, frodigt växa på min grej. Och jag kan säga det nu, det finns så pass på kuttan. Så det räcker till en tandborste och dig. Det är tur man är proffs. Nu ska vi släppa fram någon vackert, tycker jag. Ja, det gör vi. Nu kommer Linnea här och sjunger en fin bit istället. Du, koxen frågar vad det är för tonart. Si. Ja, du får se det. Vad ska du sjunga då? Svartsen, svartsen heter den. Men man skriver den då? Ja, pappa Rune Hedvall. Och sen så texten har Kerstin Forslund gjort. Ja. Yeah, she's so
en kompis där borta. Ljudteknikern. Och du är en vän alltså. En vän. Det är ingen vän du och jag, för du tack bort, så mycket. För du gjorde bort mig i fjol. Och jag kom på film och det har jag fått lidit för hela vintern. Ja, jag tror att inte jag kom ihåg vad jag gjorde då, men... Ja, men ändå så... Det är dåligt med minne, för vi pratade om igår, du och jag. Ja, jag kommer inte ihåg ens vad jag gjorde igår. Nu tar vi en snabbis. Är ni van? Du sa ju så. Är det för som var det? Ja, du har en åsning. Den knappen där. Det är mitt fel helt enkelt. Ja. Det var ju det jag kunde räkna med, att det var något fel där uppe. Nej, ja, men jag kan inte ha rätt jämnt. Ja, hej allihopa. Vi kommer direkt från grytor och kastruller, vi. Så vi känner som några kastrullhäxor vi nu. Vild och vacker. Vi ska sjunga en visa som kommer från Svartnäs. En jättegammal som heter Mormors visa. Som ni kanske har hört någon gång. Britta här, hennes far, har lärt oss den. Nu sjunger vi den för er. Är ni med? Jag börjar gå, då kan ni
Jag brukar inte närmare domen här. En, två, en, två, tre. Jag vet inte om alla har upphört på färden.